Vi lurade. Vi lurade till att tro att det är så här livet ska vara. Ofria och inlåsta i konsumtionssamhällets stress. Vi tror att lycka är det här. Är det här. Att jobba och konsumera. Är ni inte trötta på att konsumera? Blir ni något lyckligare? Jag orkar inte vara konsument längre. Jag vill något annat med mitt liv, något mer. Jag vill inte skynda till jobbet för att producera mer. För att få pengar som jag kan köpa saker för som jag ändå inte hinner njuta av eftersom jag måste till jobbet för att skaffa mer pengar, för att köpa mer. Vi behöver inte fler arbeten. Vi kan dela på dem. De som finns. Vi kan sluta stressa. Och vad händer då?